politik handlar inte om att sitta i en fin tv-studio och prata till nationen. Det handlar om det här. Kaffekoppen. Att prata om viktiga saker kring matbordet. Och det gör vi i den här feministiska rörelsen som vi har i Sverige. Och det har vi gjort ganska mycket på nu för tiden. Att vi har pratat väldigt mycket om kvinnors rättigheter. För det är mänskliga rättigheter. Och nu vid jul så är det många som är ensamma. Och det måste vi försöka göra någonting åt. Alla ensamstående kvinnor till exempel. Som har barn som inte har råd att köpa julklappar. Och därför så måste vi i Sverige komma samman. Politiker måste prata med varandra. Jag skulle kunna sitta här och prata med alla politiker och alla partiledare. För att komma fram till någonting som skulle kunna vara bra för Sverige. Det jag vill säga just nu, det är bara önska en god jul. Och ett riktigt gott nytt år.